Ja, men välkomna till Globala torget på Bokmässan. Denna lördag när vi mer än någonting annat pratar om klimatet. Och nu ska vi också prata om relationen klimat-migration. Det är Naturskyddsföreningen och Asylrättscentrum som ordnar den här punkten. Flykt undan klimatkrisen, måste asylrätten uppdateras. Och den som leder diskussionen, det blir Anna Sundström från Olof Palmes internationella center. Så jag lämnar ordet till dig, så får du intressera det gänget du har med dig. Tack så jättemycket, Björn, och varmt välkomna allesammans. Kom hit och slå er ner, för vi ska alldeles nu dra igång ett viktigt och spännande samtal. Vi har ju under dagen i olika seminarier här på Globala torget på Bokmässan talat om klimatförändringarnas effekter. Torka, extremväder som har förödande konsekvenser för människors livsuppehälle världen över och tvingar allt fler människor på flykt. Det ska vi tala om idag, och också som sagt behöver vi också uppdatera asylrätten på det här området. Vi har tre eminenta gäster med oss. Elin Jakobsson, välkommen, forskare på Utrikespolitiska institutet. Tack. Mårten Löfberg från Asylrättscentrum och Karin Lexén från Naturskyddsföreningen. Välkomna allesammans. Det är ju två av vår tids stora ödesfrågor, klimatförändringarna och också den migration eller flykt som följer i dess spår. 2022 är första gången i historien när fler än 100 miljoner människor är på flykt i världen, fördrivna från sina hem. Och UNHCR rapporterar att över 80% av dem som flyr gör så inom sitt eget lands gränser eller till grannländer. Samtidigt har vi också de senaste åren upplevt en allt hårdare debatt om migrationspolitik inom EU och också här i Sverige. Effekterna av klimatförändringarna leder, det har vi talat om som sagt, både till torka, naturkatastrofer, men de förvärrar ju också redan existerande kriser. Kriser som tvingar människor att lämna sina hem. Men som asylrätten ser ut idag så klassas inte flykt undan klimatförändringarna som giltiga skäl till asyl. FN:s generalsekreterare Antonio Guterres har sagt att klimatförändringarna har nu visat sig vara den viktigaste faktorn som påskyndar alla andra drivkrafter för tvångsförflyttning. De flesta av de drabbade kommer att stanna kvar i sina egna länder. De kommer att bli internflyktingar. Men om de passerar en gräns kommer de inte att betraktas som flyktingar. Dessa personer är inte riktigt migranter i den meningen att de faktiskt inte flyttade frivilligt. Eftersom tvångsförflyttade inte omfattas av flyktingskyddsregimen befinner de sig i ett rättsligt tomrum. Kopplingarna mellan klimatkrisen, migranter och flyktingar är många, och vi kommer då med denna eminenta panel att gräva lite djupare i länkarna mellan dem och inte minst också hur vi ska tänka framåt. Och även här så krävs det ju expertis från olika områden för att förstå detta, och därför har vi också turen att ha med oss personer som kommer från lite olika expertområden i panelen. Och jag tänkte att jag skulle börja med att vända mig till dig, Elin, som ju är forskare vid Utrikespolitiska institutet, för att ge oss en lite mer bakgrund till just kopplingen mellan klimatförändringarna och ofrivillig migration. Ja, man går ju direkt in på det nästan svåraste i den här frågan. Det är otroligt komplext, men det kanske enklaste sättet att föreställa sig kopplingen mellan klimatförändringar och migration, det är att tänka på det i form av olika former av naturkatastrofer. Både plötsliga, snabba naturkatastrofer som översvämningar, stormar, värmeböljor, bränder och så vidare, och även
gradvisa naturkatastrofer som långvarig torka, stigande havsnivåer och sådär. Många av de här fenomenen är ju redan idag mer frekventa och mer intensiva på grund av klimatförändringarna, och det här förväntas bli ännu mer så i framtiden. Och den här typen av händelser, både gradvisa och plötsliga, gör att människors hus och hem förstörs. Deras jordbruksmark kanske förstörs eller försämras. Mat och vatten, alltså tillgången till mat och vatten försämras, och möjligheten att försörja sig. Och det här är ju någonting som påverkar migrationsströmmar. Sen är det snarare än att se klimatförändringarna som en direkt orsak till migration eller flykt, så kanske man snarare ska tänka på det som en förstärkare av en rad andra faktorer. Migration i alla former är alltid sällan en orsak, utan väldigt komplext. Men i just det här fallet så ska man nog snarare tänka på klimatförändringar som en bidragande orsak, och som du citerade Guterres, som någonting som påskyndar andra faktorer. Och det är också lite sådär glidande skala. Du frågade om just ofrivillig migration. Men det är ju kanske inte alltid supertydligt när migration är helt frivillig eller helt ofrivillig. Det där är ju en glidande skala, och den empiriska forskningen visar att klimatdriven migration är väldigt tätt sammankopplad med arbetsmigration, ekonomisk migration, urbaniseringsprocesser, men även med våld och konflikt, i den meningen att liksom minskade naturresurser och försämrade naturomständigheter kan leda till spänningar och konflikt. Och det är väl också det som gör att det också blir kanske lite mer komplicerat också i relation till asylrätten, och vi ska förstås komma in på det alldeles strax. Men jag tänker att vi håller oss kvar lite grann vid hur läget ser ut idag, inte minst också vad det är vi ser framöver, om vi blickar lite grann in i framtiden, när vi också vet att klimatförändringarnas effekter kommer att påverka allt fler människor. Från Naturskyddsföreningens perspektiv, Karin, vad är det vi ser idag, men också om vi blickar lite framåt i tiden? Elin har ju beskrivit det väldigt väl, och jag tror att det också är viktigt att skilja just på den här förstärkande effekten och att prata om direkta effekter. Ibland är det förstås väldigt direkt när vi ser en klimatkatastrof, som forskarna nu är överens om att det beror på klimatförändringen. Men enligt IPCC då, så har 20 miljoner personer per år sedan år 2008 tvingas migrera internt på grund av extremväder. Och när vi då pratar om att migrera internt, då flyttar man alltså inom sitt eget land, ofta kanske till städer. Och man tror att upp mot 216 miljoner människor kommer att tvingas migrera till år 2050 på grund av mycket av det som du pratade om torka, översvämningar, också oförutsägbarhet i vilket väder det kommer att bli, vilket gör att det blir väldigt mycket svårare att odla. Förändrade klimatzoner, man kommer inte kunna odla där man odlade förut. I Sverige så ser vi att våra samer redan idag har problem, därför att renarna går igenom isarna för att det smälter och tinar på ett sätt som det inte gjort förut. Och de lavar som renarna är beroende av försvinner. Så det är väldigt många olika saker som vi ser hända, men helt klart så säger IPCC att scenariet är att det kommer bli väldigt många flyktingar på grund av de här extremvädren och också de långsamma effekterna. Och samtidigt så ökar ju också sociala spänningar som konsekvens förstås av allt det här, när det också blir kanske svårare att försörja sig, eller när konflikten om resurserna tilltar, vilket i sin tur också kan leda till mer av konflikt och krig, vilket förstås också bidrar till att öka flyktingströmmarna.
Och vi var inne på det här att det idag inte finns egentligen någon internationell reglering av rätten till skydd undan då klimatförändringarna och asyl, att asylrätten inte inkluderar flykt på grund av de effekterna. Ser ni, och jag tänker att ni alla tre ska få svara på den här utifrån kanske lite era olika professioner och perspektiv, men jag börjar med dig, Mårten. Ser du att det skulle behöva komma till en sån typ av reglering? Ja, tack. Det är en väldigt bra fråga, Anna. Därför att den moderna asylrätten, den härstammar ju från 1951 års FN-konvention, flyktingkonvention. Och den är ju tillkommen efter andra världskriget. Och ganska mycket har ju hänt sedan dess. Så rent generellt så kan man ju säga att världens uppfattning av vad som är legitima skäl till att man ska säga, har möjlighet att flytta på sig och flytta till ett nytt land, det har naturligtvis utvecklats, och det är rimligt att se att en sån utveckling också sker. Och sen så är ju både europeisk och nationell asylrätt i sin tur vidareutvecklingar och baserade på den här konventionen. Men jag skulle vilja ändå höja ett varningens finger från att börja rota i de här regelverken, därför att öppnar vi dem för diskussion och förändringar så kommer det med största sannolikhet att handla om så att säga negativa förändringar ur asylrättslig synpunkt, att man skärper till kraven och snarare tar bort vissa möjligheter som det idag kan vara grundade för uppehållstillstånd på skyddsgrund snarare än att lägga till. Så det är en farlig väg att öppna för en sån process. Men samtidigt så är det ju så, som flera av er varit inne på, att det finns en del skäl som alldeles uppenbart kan vara klimat- och miljörelaterade som idag kan ge möjlighet till uppehållstillstånd på skyddsgrund. Alltså det tydligaste är ju naturligtvis det som vi kallar alternativt skyddsbehövande eller krigsflyktingar. Många krig är ju, och många konflikter är ju lätt att koppla till resursbrist och resurskonkurrens, om man så vill, genom hela historien. Och klimatförändringarna, det är ju en av orsakerna naturligtvis bakom många konflikter på det sättet, och lär bli så i större utsträckning även framöver. Vi har också det vi kallar för ett verkställighetshinder. Alltså om det är så att ett land är obeboeligt på grund av en miljökatastrof eller en klimatförändring, ja, då går det inte att utvisa någon dit. Och det är ju också, det kan också i förlängningen vara en grund för att någon har rätt att stanna, eller grund för ett uppehållstillstånd. Och sen har vi slutligen i den existerande asylrätten också det man brukar kalla för humanitära skäl. Det vill säga, ifall en person skulle fara så illa av att tvingas återvända så att det så att säga strider mot vad som man kan tycka är acceptabelt, då kan det också vara grund för uppehållstillstånd. Dock så ska sägas att jag känner inte till, och vi känner inte till, ett enda fall där man har gett någon ett sånt uppehållstillstånd någonstans i världen med en explicit koppling till klimatförändringar eller för en del miljökatastrofer. Så att det är hypotetiska områden, men inte att utesluta inför en framtida utveckling. Och med tanke på hur de konsekvenser vi kan förutspå av klimatförändringarna, så är det väl inte alls otänkbart att människors situationer kan bli sådana att det går betydligt utöver det som handlar om försörjning och det som handlar om socioekonomiska faktorer, utan att det faktiskt kan drabba en person så illa att de inte kan återvända utan väldigt höga konsekvenser. Och jag ska bara nämna att det finns ett intressant avgörande från FN:s MR-kommitté där mot Nya Zeeland, som är ett par år gammal, där de säger också att detta kan mycket väl komma framöver att stå i strid med mänskliga rättigheter, att utvisa någon med tvång som har flytt ifrån en klimatkatastrof. Så att det är inte omöjligt att vi får en sån utveckling av rätten utan att vi behöver gå in och så att säga rucka på flyktingkonventionen. Och du ser framför dig då till exempel önationer som i princip kommer kunna försvinna på grund av vattenhöjning till exempel, och var då dessa människor helt enkelt ska ta vägen. Då har man så att säga inte ett land att återvända till i ett sånt exempel. Det skulle kunna vara ett sånt exempel då inom ramen för den existerande lagstiftningen som redan finns. Absolut, då handlar det ju om ett väldigt tydligt praktiskt, så kallat praktiskt verkställighetshinder.
om det inte finns något land eller ett beboeligt land för den delen. Det kan ha sjunkit i havet, men det kan också vara omöjligt att bo där av ett eller annat skäl. Ja, då går det ju inte praktiskt. Och då kan det vara grund för i förlängningen ett uppehållstillstånd. Elin, vad tänker du om den här asylrätten så som den ser ut idag och att den då inte täcker in den här typen av skyddsskäl? Jo, men alltså, det är ju ett faktum att flyr man på grund av liksom, klimatet eller att klimatförändringar har gjort en plats man bor på så pass obeboelig att man inte kan bo där eller att det är fara för liv och hälsa så, och man dessutom flyr över en landsgräns så finns det inte något internationellt skydd för den personen baserat på just faktorn klimatet. Man är inte flykting enligt FNs flyktingkonvention. Man är inte alternativt skyddsbehövande enligt EU:s skyddsgrundsdirektiv. Så i princip, ja, det behövs ju någonting för att stärka upp rättigheterna för den här gruppen, tycker jag, helt klart. Men det är en oerhört mångfacetterad grupp som vi redan har varit inne på, som vi säkert kommer diskutera ännu mer. Det är inte liksom en typ av skyddsbehov som den här gruppen har, utan det är väldigt olika beroende på om man måste liksom lämna hals över huvud på grund av en översvämning eller om man helt enkelt inte längre kan försörja sig ordentligt för att skördarna börjar bli för dåliga. Det är ju två ganska olika saker. Eller att landet man bor i sakta men säkert försvinner under, alltså territoriet försvinner. Det är olika situationer helt enkelt och olika typer av skydd. Och man ska inte heller glömma bort att kunna migrera i en fråga också om resurser av olika slag. Och man ska inte heller glömma att väldigt många människor riskerar att inte kunna migrera vid ett försämrat klimat. Att man helt enkelt blir fast i områden som är väldigt farliga. Att migration liksom kan vara ett sätt att också anpassa sig till ett förändrat klimat, hur liksom cyniskt den kan låta. Men så jag tycker det. Sen har jag har ju i min forskning intervjuat mängder av personer, framförallt på internationell nivå, som har jobbat med de här frågorna i olika tidsperioder. Och jag har jobbat med den här frågan i många år. Och väldigt många säger ju samma sak som Mårten säger här, att det finns ingen riktig vilja att utöka den här typen av regleringar från båda håll. Alltså både de som inte vill utöka flyktingars och migranters rättigheter, de vill inte så att säga stärka upp den här typen av regleringar, men även de som vill värna om migranters och flyktingars rättigheter är också väldigt försiktiga med att så att säga börja rota i det, för att det finns en rädsla i dagens politiska klimat att det helt enkelt skulle försämra situationen. Mm. Karin, från ert perspektiv också, de kontakter som ni har med organisationer runt om i världen inom ert internationella arbete, hur ser diskursen ut kring den här frågan? Ja, det man kan konstatera det är ju att förutom katastrofer så går ju utvecklingen också när det gäller ekosystem åt helt fel håll. Så ovanpå det här som vi har beskrivit nu med klimatkatastrofer eller katastrofer som förmodligen är inducerade av klimatförändringen, så ser vi också att ekosystem kollapsar, och det är också ett skäl till att många människor behöver flytta kanske inom sitt eget land, men också fly från olika situationer. Amazonas är ett sådant exempel som vi har. Jag tänker att jag ska inte ge mig in i själva regelverket, men en sak som är intressant är ju att MR-systemet ändras ju hela tiden. Alldeles nyligen så fick generalsamlingen i FN tog en mänsklig rättighet om rätten till en hälsosam miljö. Och den här typen av rättigheter förstärker från ett annat håll, tänker jag, rättighetssystemet. Så att det är ju också viktigt att när man tittar på den här paletten att man också väger in de här andra dimensionerna. Och det är ju någonting som vi arbetar mycket med, att erkänna då de här mänskliga rättigheterna, att också erkänna urfolks och lokalsamhälles rättigheter
Så att jag tror att det är viktigt att ta ett samlat grepp utöver det som ni säger. Och sen kan man ju bara konstatera att en kraftfull och snabb klimatomställning är ju också ett väldigt viktigt verktyg för att minska utsattheten för många av de här människorna. Absolut, varsågod. För jag behöver bara lägga till också. Alltså, och det är intressant det som Elin säger, att det är många så att säga, på båda sidor av den här debatten som är oroliga för att börja så att säga, röra det flyktingrättsliga regelverket. Jag tror att en viktig sak att ta med där att om man ställer den här behovet av reform av flyktingrätten i relation till dagens politiska situation i hela Europa eller hela världen om man så vill, så är vi så att säga, fullt upptagna idag av en situation då den existerande asylrätten dagligdags kränks på ett oerhört grovt och oerhört flagrant sätt av EU-stater och andra i Polen, Kroatien, Grekland, baltstaterna på daglig basis oerhört grovt kränker asylrätten och internationella rättsliga normer, EUs rättsliga regelverk, utan att kommissionen varken vill eller förmår eller kan reagera överhuvudtaget. EU-kommissionen som har till uppgift att vara watchdog och se till att man följer regelverket. Så att problemet idag, så att säga, innan vi är ens i närheten av att prata om att utvidga och reformera, det är att vi har en existerande asylrätt som är starkt ifrågasatt och de facto håller på att urvattnas därför att den inte respekteras och att man inte reagerar mot det. Och det finns ju även en sån diskurs politiskt i Sverige som tangerar en sån utveckling. Och det tror jag man ska ha med sig i den här diskussionen, att det är en oerhört illavarslande utveckling utifrån asylrättligt perspektiv. Och tyvärr så är vi ju inte bara på det asylrättsliga området som det ser ut så. Vi vet ju också att samma typ av, vad ska man säga, krypskytte pågår mot folkrätten som sådan och andra typer av internationella konventioner och överenskommelser. Det är ju tyvärr den tid som vi lever i, så det gäller att också hålla fast och försvara det som vi också har åstadkommit. Men hur skulle man då kunna göra om man vill, liksom, vi ändå är överens om att det här är ett område där det inte finns tillräcklig reglering, men vi vill inte så att säga öppna upp då det som vi ändå har, därför att vi är oroliga för att det snarare skulle leda till en försämring av de här regleringarna. Karin var ju lite inne på det, att det finns liksom andra instrument, eller att man genom att erkänna andra typer av rättigheter ändå skulle kunna få lite mer kanske av praxis, eller vad man ska säga i det här. Vad tänker ni om det, Elin? Har du någon reflektion kring det? Nej, men det, jag håller med om det, och det finns ju, i och med att den här gruppen är så pass komplex, så finns det ju mycket man kan göra redan med existerande verktyg. Alltså, som vi nämnde, de allra flesta som flyr på grund av klimatförändringarna kommer inte korsa en landsgräns, utan är internflyktingar, och då har vi till exempel FNs guidelines för internflyktingar som ger liksom, ja, i alla fall ett ramverk för vilka rättigheter man ska ha som internflyktingar. Som sagt, det finns ramverk för arbetsmigranter och mänskliga rättigheter såklart, som vi redan har nämnt och så vidare. Så att, Mårten nämnde det här beslutet från FNs MR-kommitté som liksom berör den här att man inte, någon reformar principen, man får inte skicka tillbaka någon till ett ställe där det finns fara för liv och hälsa. Och att de säger väldigt tydligt där att klimatförändringar kan utgöra en sån fara. Och inte heller att det behöver vara en akut fara just nu ens. Utan man ska liksom inte, de säger tydligt i det beslutet att man ska inte behöva vänta tills man är så att säga på väg att dö. Utan det ska, ja, det ska vägas in så att säga, en tidsaspekt. Så att, nej, men jag tänker att det finns en hel del liksom, att göra, och det finns även liksom, enskilda regionala försök att med liksom, lite så här, temporära visum och så där. Men det är inget som riktigt har fått något genomslag. Så. Ja, nej, jag tror det ligger mycket också det att utveckla praxis inom ramen för existerande regelverk på det här sättet som MR-kommittén har gjort, men även andra delar av den internationella människorätten. Och samtidigt att vi har med oss, att vi håller fokus på att
själva grunden i asylrätten och flyktingskapet, det är vad riskerar en person att utsättas för ifall den måste tvingas återvända hem, snarare kanske än vad som är den ursprungliga grundorsaken till den personens den situationen den personen tvingas utsättas för. Och det kan ju vara andra typer av situationer som inte heller omfattas av flyktingrätten explicit, men som också skulle innebära ett kränkande av den här personens mänskliga rättigheter. Så att det är viktigt, tycker jag, att vi ser att internationella människorätten kan uppdatera sig själv och följa med på det sättet i relation till utvecklingen i världen. Ja, och där var ju Elin också inne på inledningen att det ofta är många olika saker som så att säga samvarierar när människor drivs på flykt. Vi har ju här på Globala torget en liten förhandsvisning av en teater som heter Studsdansen, som handlar om klimatförnekelse och politikernas tendens att så att säga sticka huvudet i sanden vad gäller klimatpolitiken. Och det får mig liksom osökt också då att tänka på det här området. Om vi nu då har konstaterat att 2022 i den bemärkelsen är ett historiskt år i en negativ betydelse, nämligen att 100 miljoner människor befinner sig på flykt i vår värld, historiska siffror. Och vi har också konstaterat att denna siffra kommer bara att öka. Samtidigt så vet vi att viljan att ta politiskt ansvar för den här situationen är kanske nära noll, och förutsättningarna för att liksom politiskt ta sig framåt är just nu också väldigt, väldigt dystra. Är det här också liksom en sticka huvudet i sanden övning som politiken ägnar sig åt just nu? Vad säger ni i panelen? Absolut så. Det är ett mycket bra exempel på att sticka huvudet i sanden övning. Alltså jag tror att just de två frågor vi pratar om idag, alltså klimatkrisen och internationella flyktingkrisen eller migrationskrisen, det är väl de mest typiska exempel på frågor som man i allt bredare politiska kretsar försöker tro att man kan få bort från dagordningen, så försvinner de. Men jag tror att vi kan garantera alla dem att de här frågorna kommer att komma tillbaka med full kraft varenda år, i varenda val, under all överskådlig tid framåt. Och det är ju enkelt att konstatera att när det gäller migration, människor har alltid migrerat på grund av 10 000 år. Till och med ända upp hit till ogästvänliga trakter i norra Europa. På grund av allt från resursbrist och konkurrens och andra skäl, klimatförändringar också historiskt. Och det kommer naturligtvis att fortsätta göra. Och att man kan hindra det med rakblads taggtråd och politiska beslut, det är inte bara inhumant utan också oerhört naivt. Man måste förhålla sig till det, och det gäller naturligtvis också klimatkrisen. Karin? Jag tycker att det är bra att ni har någonting som ni kallar för en strutsdans, för det är ju verkligen det är. Och det är en paradox att samtidigt som vi dagligen möts av nya exempel, nyheter på klimatförändringens effekter, så har den här valrörelsen också jämfört med den som var för 4 år sedan hanterat klimat- och miljöfrågorna ännu mindre, trots att krisen är ännu värre idag. Och istället för att se det långsiktigt och offensivt, möta det med ett modigt ledarskap som också ärligt säger vad som står på spel och som skulle vara stolt över att Sverige är ett föregångsland, vilket vi har varit på klimatområdet men håller på att sacka efter. Att liksom kliva fram och vara stolt och modig och också inspirera till engagemang och åtgärder i ett läge när det är en sån kris. Det är obegripligt att man inte gör det. Nu är vi i Göteborg och jag var på frihamnsdagarna för några veckor sedan. Och jag blev lite inspirerad, jag var med i en panel där och då sa VD:n för Göteborgs hamn, och det var flera andra som pratade om samma saker, så han var bara ett exempel. Han sa ungefär så här att
vi ska vara först. Vi ska ligga längst fram. Och det kommer vara folk som har synpunkter på mig för det jag gör. Men jag tar det. Därför att om inte vi satsar nu, då kommer vi inte ha en bra framtid för våra barn och nästkommande generationer här i den här regionen. Och det är precis den typen av ansats som jag saknar i den svenska politiken just nu generellt. Det finns undantag. Men generellt att kliva fram med ett ledarskap som säger att det finns fortfarande möjligheter att avvärja den här krisen. Men att tro att vi ska kunna bygga högre och högre fästing mot flyktingar från andra delar av världen och samtidigt skyffla över klimatåtgärderna någon annanstans. Det är obegripligt osmart. Man borde, om man inte bryr sig om någon annan än sig själv, så borde man faktiskt förstå att det här är att sätta en kniv i ryggen kanske på mina egna barn och barnbarn. Elin, vad säger du? Efterlyser du mer av liksom, realism och ansvarstagande i den här debatten? Ja, givetvis. Alltså, jag håller ju med föregående talare. Hur lite klimat som har diskuterats i valrörelsen till exempel är ju bedrövligt. Och, ja, du nämnde ett exempel här från industrivärlden och det var ju väl bara, det var ju nyligen, alltså jag tror att företag också verkligen efterfrågar det här ledarskapet. Alltså det är många som vill göra saker, men det, att det behövs liksom ett politiskt ledarskap. Men för att koppla tillbaka till själva liksom klimatmigrationsfrågan, så har jag väldigt tydligt sett när jag har följt den här diskussionen kring den här frågan i min forskning att väldigt många aktörer säger åh, det här är ett så problem, det finns inget skydd för de som flyr från klimatet, självklart ska vi göra något åt det, men vi måste ha lite mer data, vi måste ha lite mer kunskap. Och liksom så har man sagt nu sedan 90-talet. Och, så jag tror det har varit ett sätt liksom att låtsas som att man gör någonting. För idag, det har varit ganska dåligt med kunskap på det här området, men de senaste 10-15 åren har vi fått väldigt mycket mer empirisk forskning på hur de här sambanden faktiskt ser ut när det kommer till klimat och migration. Så vi vet ganska mycket om det nu, och fortfarande är det så att det händer väldigt lite konkret. Det är väldigt mycket liksom att fortfarande att de beslut som tas handlar om att undersöka området närmare, så att säga. Och att det är ett liksom sätt att låtsas som att man gör någonting och kunna säga att man har gjort någon åtgärd som egentligen inte är särskilt substantiell, eftersom det aldrig leder vidare till någonting. Liksom. Så det är dags att sluta skylla på kunskapsbrist helt enkelt och visa politiskt ledarskap och ta ansvar. Karin, du var inne på det här med just ledarskap och att liksom vara stolt över att också visa vägen. Men det vi ser just nu på det här området är ju snarare en backlash i många avseenden. Och Sverige har ju tidigare haft en skyddsgrund som då har kallat övrig skyddsbehövande och kunde därigenom ge uppehållstillstånd och skydd för personer som har flytt till exempel från miljökatastrofer. Men i och med införandet av den tillfälliga lagen 2016 så begränsades den möjligheten att få uppehållstillstånd den vägen, så att säga. Och har nu skrivits ut ur utlänningslagen, om jag är rätt underrättad, som då från 2021. Vad, Mårten, får jag fråga dig, vad innebär det då att den möjligheten eller den regleringen så att säga har tagits bort, och är det ett problem att den inte längre finns? Ja, tack också för en intressant fråga. Den frågan får vi ganska ofta från internationella partners. Det är en lagskrivning som vi har haft tidigare i Sverige som är ganska uppmärksammad inom kretsar där man sysslar just med klimat- och migrationsforskning. Och jag tror att många tenderar att överskatta dess betydelse. Alltså vi hade i den tidigare lagstiftningen, utlänningslagen då innan ändringen i förra sommaren, där i fjärde kapitlets andra paragraf, så hade vi en punkt som sa att en grund, en asylgrund kunde vara att man var inte hade möjlighet att återvända till sitt land på grund av en miljökatastrof. Mig veteligen och mina kollegor veteligen och även Migrationsverkets nuvarande ledning
veteligen så har det här aldrig någonsin tillämpats explicit. Det vill säga, ingen har någonsin fått uppehållstillstånd med explicit hänsyn till en miljökatastrof i Sverige. Så att, och har det skett så har det skett i så fall så sällan så att vi inte vet om det. Så att den förlusten i praktiska termer är därmed väldigt begränsad. Och dessutom så tror jag man kan säga att så som lagstiftningen var utformad, eller i alla fall så som regeringen tänkte sig lagstiftningen och lagstiftaren tänkte sig i förarbetena, så är det också väldigt tydligt att det skulle handla om en plötsligt inträffad katastrof, och det skulle inte så att säga vara problem som riskerade att drabba den enskilde av socioekonomisk natur, av försörjningsmässig natur, utan gå långt utöver det. Och så därför är det väl också tveksamt, även om vi har haft det kvar, att man skulle kunna tillämpa det på en klimatkatastrof. Åtminstone i de fallen, alltså det kan naturligtvis vara händelser som är plötsliga som har sitt ursprung i en klimatkatastrof, men då skulle den explicita så att säga grunden inte vara klimatkatastrofen. Så jag skulle säga att egentligen så är det ingen jätteförlust just. Jag tror att vi har sett betydligt större förluster i och med 2021 års förändring av utlänningslagen än att man tog bort just punkter om klimatkatastrof. Tack för att du hjälpte oss att reda ut den frågan. Jag tänker just klimatfrågorna förstås, men då också den relaterade migrationen är ju väldigt tydliga exempel på frågor som vi inte kan hantera nationellt, utan där vi verkligen måste samarbeta internationellt. Och jag tänkte då att vi kunde liksom också blicka ut lite och fundera på och diskutera den roll som också EU spelar, FN och andra aktörer. Hur ser ni på det ansvaret och på de aktörernas roll, och vem har egentligen, eller vilken har agerat och tagit mest ansvar i frågan? Karin, vill du börja? Vad tycker du? Finns det någon som visar lite det där ledarskapet som du eftersökte? Ja, det är nog lite skralt med det skulle jag vilja säga. Alltså vi kan ju titta på klimatförhandlingarna till exempel, som är ett sånt internationellt samarbete. Och där har ju de här frågorna lyfts och diskuterats. Och just nu så faller förflyttning och migration under någonting som går under beteckningen loss and damage, alltså förlust och skador kopplade till klimateffekter. Och man ser det som en icke-ekonomisk förlust, vilket man ju kan debattera. Och när det gäller att lyfta upp just den här frågan, som både då där denna frågan blir som en liten del i den större frågan som handlar om hur ska de länder som drabbas av klimateffekter kompenseras av den rikare delen av världen, som oftast ändå är de som bidrar till de här katastroferna. Och det har funnits ett väldigt starkt motstånd från den rika världen att ge den här en egen mekanism och ge den egen finansiering. Jag kan ha förståelse för administrativa synpunkter, men de facto så är den här frågan otroligt viktig för de fattigaste länderna, och den har lyfts, den kallas för Warszawa-mekanismen, för det var på ett klimatmöte i Warszawa som man började diskutera den här. Och sen har den hängt med länge. EU har inte varit, tycker jag, en ledare i den här frågan heller, men har liksom ändå försökt att ha lite dialog med de fattigare länderna. I Glasgow på klimatmötet förra hösten så diskuterades detta, och man pratade också om finansieringsfrågorna. Och nu är det tänkt att man på nästa klimatmöte, som är i Sharm el-Sheikh i Egypten i november, så är det tänkt att man ska fatta beslut om hur den här mekanismen ska se ut, alltså formerna, strukturen för den och även finansieringen. Och då kommer de här frågorna in som en del i detta. Och här efterlyser jag ser inte, men jag efterlyser både ett svenskt ledarskap och ett europeiskt ledarskap. För att om inte de rika länderna kan möta de fattiga länderna i den här frågan, då blir det ytterligare ett exempel på den misstro och det konfliktskapande som blir när de mest utsatta inte känner att de får stöd
i frågor som kommer att innebära väldigt stora problem och katastrofer för dem. Jag har en reflektion med koppling till detta. Och där hakar jag på här på en väldigt viktig punkt om stoltheten. Att känna stolthet inför vad man gör. Sverige är ett litet land. Vår ekonomi är en kontinuerligt krympande del av världsekonomin sett över decennierna. De allra flesta människor i världen vet knappt vad Sverige är. Om de överhuvudtaget vet vad det är, så är det väldigt oklart. Om man ska i något avseende närma sig att man följer principen om komparativa fördelar, att så att säga vara med och satsa på den sport som man är duktig på, då skulle ju Sverige satsa på att det man kallade sig tidigare en humanitär stormakt, att man satsar på att vi utmärkt oss i decennier är att gå före vad gäller humanitära hänsyn inom migrationspolitiken, att vi står upp för asylrätten, att vi är ledande inom klimatpolitiken, att vi är, ja, nu sitter vi på globala torget, det är passande kanske att påminna också om biståndspolitiken som är ju världsunik och sätter Sverige på kartan. I många fall så är Sida och vårt bistånd Sveriges absolut starkaste, så att säga, varumärke för en stor del av världens befolkning. Det är även ur Sveriges nationella intresse oerhört förvånansvärt, för att inte använda starkare ord, att man inte förmår att tillvarata sina komparativa fördelar som nation på ett bättre sätt och förstår att utveckla dem istället för att hänga på och skjuta dem i sank. Just de områden där man har, så att säga, där man utmärker sig och där Sverige har haft ett väldigt starkt namn. Och det förenar väl de här områdena, både biståndet och klimatpolitiken och migrationen, och är bara att beklaga, men jag tror att det beror också mycket på att man från politiskt håll kanske inte riktigt förstår den dimensionen. Elin, vad tänker du? Har du någon aktör som du ändå vill lyfta eller spåra kanske som Mårten gjorde? Men om man tittar på internationell nivå, det är ju framförallt där de här diskussionerna har förts. Det är, jag vet inte om ni håller med, men det är inte så många i Sverige som liksom har diskuterat det så på något riktigt liksom allvar, förutom såklart era organisationer. Men inom FN-systemet så det är ju liksom UNHCR, sen ser jag här IOM, International Organization for Migration. Om man ska ha en liksom lite snabb så här historisk tillbakablick över det här, så får man se diskussionen liksom lite i en kontext över hur den internationella politiska diskursen har sett ut i övrigt också. Alltså, den här frågan om just klimat och migration och liksom klimatflyktingar, den blev stor först kanske för så här 15 år sedan inom FN-systemet. Så 2007-2008, då fick den en riktig uppsving och då liksom bildades det, vad ska man säga, en grupp av aktörer på internationell nivå kring de här frågorna. Och det kom från två håll kan man säga. Å ena sidan var det den liksom humanitära biten som bland annat liksom drevs av UNHCR, IOM, Röda Korset, den här typen av organisationer som det började bli mycket mer på tapeten med, alltså, klimatförändringarna och den mänskliga säkerheten. Alltså, man brukade då på den tiden prata om klimatflyktingar som the human face of climate change, alltså klimatförändringarnas mänskliga ansikte. Och man började då ett arbete just för att få in dem i FNs klimatförhandlingar, vilket man till slut fick lite mer ordentligt 2010 ungefär i Cancun och med Cancun-ramverket. Men samtidigt som den här humanitära, liksom det var en humanitär fråga, så var det också just det här säkerhetshotet. Alltså att man började prata om klimatflyktingar som en säkerhetsfråga. Om man tittar tillbaka på rapporter från den tiden så ser man så här kartor över Europa med, ni vet, så här invasionspilar in liksom i att de här vågorna av miljontals klimatflyktingar skulle komma in. Och det här liksom hjälpte också till att få upp frågan på agendan, så att säga. Men sen om man tittar liksom på så här, vilka individer faktiskt det har varit på internationell nivå, det är liksom en handfull inom de här organisationerna. För även
även om UNHCR och IOM till exempel har varit väldigt drivande i den diskursen, så är det enorma organisationer med jättestora mandat som redan har liksom väldigt mycket att göra. Så att även inom de organisationerna så är det liksom en handfull personer som verkligen aktivt jobbar med de här. Men de har ju varit väldigt drivande med att sätta den på agendan. Och sen så 2011... så bildades någonting som heter Nansen-initiativet som har varit väldigt centralt i den här debatten. Och det föddes lite utifrån att just förhandlingarna inom UNHCR om de här frågorna, det fanns förslag på att man kanske skulle utöka UNHCRs mandat lite mer tydligt till att täcka den här gruppen och kanske till och med ett liksom skyddsramverk av något slag. Men det här liksom bröt helt samman och då flyttades lite den här diskussionen ut ur FN-systemet till något som heter Nansen-initiativet, som är liksom också en interstatlig liksom diskursiv plattform där man snarare liksom försökte hitta gemensamma nämnare, regionala möjligheter till överenskommelser och så vidare. Så att det finns en liten kärna som har varit drivande i den här frågan, och det här Nansen-initiativet, deras förslag kan man se väldigt mycket genomslag i. Till exempel 2015 i Paris så bildades inom det här loss and damage paraplyet en grupp som heter Task Force on Displacement som fick i uppdrag att just utveckla rekommendationer för hur man skulle kunna hantera den här gruppen. Och liksom, man kan se om man följer alltså hur Nansen-initiativets förslag har liksom syns i den här Task Force on Displacement, i deras rekommendationer som i sin tur syns i Global Compact on Migration som också är inom FN-systemet från 2018. Så att man kan se liksom, det finns som en liten kärna av aktörer som har drivit det här. På EU-nivå håller jag med. Det är typ de gröna som har drivit den liksom lite upp och ner. Men det finns inget egentligt intresse inom EU för att driva det. Mm. Så ett behov av att också fler engagerar sig och att inte minst fler visar också politiskt ledarskap i de här frågorna. Vill du lägga till något, Mårten? Jag tror att det är en väldigt viktig princip. Och det här, jag vet inte om det blir ett avslutande ord eller man får komma tillbaka. Men jag tror att det är väldigt viktigt att vi diskuterar den här frågan utifrån individens rätt, med individens rätt i centrum. Och att i den mån vi utvecklar regelverk och utvecklar praxis och diskuterar hur vi, så att säga, vi ska hantera klimatmigration, så ska vi göra det med individens rätt i centrum, så att vi inte hamnar i en diskussion då vi börjar säga ja, vi ska satsa på klimat, på att stoppa klimatförändringar därför att vi ska slippa migration. Som tyvärr ligger nära till hands. Jag förstår att det är lockande att använda som argument givet dagens politiska utveckling, men jag tror historien visar att när man så att säga frånsäger sig sitt verkliga argument, som ju är principiellt och etiskt i det här fallet, både vad gäller miljön och vad gäller människors så att säga rättigheter att få fly eller migrera, när man avsäger sig sitt verkliga argument, då förlorar man i längden debatten. Och jag tror att senaste tidens utveckling i Sverige och Europa visar det väldigt tydligt. Jag skulle faktiskt precis be er göra era avslutande kommentarer, så det fick bli din, Mårten, tänker jag. Men Karin, varsågod. Vad vill du liksom skicka med? Vad behöver vi? Vad hoppas du på inför framtiden? Nej, men större insikt. Men jag skulle faktiskt, jag kom på att det är en fråga som vi inte har lyft här, och det är att de som är mest utsatta, det är kvinnor och marginaliserade grupper. Jag tycker ändå att det tål att sägas. 80% av de som migrerar alltså inom ett land är kvinnor, och det är urfolk som blir uppryckta ur sina rötter, och därmed så finns det risk för att kulturen går förlorad. Jag delar det som Mårten säger när du säger att det är viktigt att vi talar om rätt saker och inte använder det här som argument för någonting annat. Samtidigt så ser vi ju att det finns de här frågorna hänger ihop. Och det här är bara ett av många exempel på att vi måste kunna lösa flera olika saker på samma gång med den utsatta människan i fokus, tänker jag. Elin? Ja, nej, men jag håller med i båda, men jag tänker det som om man ska skicka med någonting så är det väl också att
det är inte bara, visst, klimat och migration är väldigt, det är en komplex fråga, en väldigt komplex grupp, men det gäller all migration. Alltså det är inte några konstigheter egentligen, att det är klart att man kan hitta lösningar och regleringar som kan ge ett ökat skydd för människor som flyr från klimatet om den politiska viljan finns. Så att det är inte liksom, det är inte mystik eller magi, det är komplicerat, men det är klart att det går och att man bör försöka förstärka skyddet för den här gruppen på något sätt. Det är komplext, men det finns kunskap och det finns också lösningar om den politiska viljan finns, och det vi behöver göra är att sätta individens rätt i centrum och inte förstås glömma både jämställdhets- men också jämlikhetsperspektivet. Stort tack till er alla tre i panelen, Elin, Mårten och Karin. Tack allesammans. Stort tack.